Prestimo. Vi sitter alltså här och ska spela Curse of the Sea Rats från ja. P-Cube. Jag har ju bara kikat lite på det lilla materialet du har givit mig där. Mm. Och det här ser ju väldigt trevligt ut. Jag älskar ju grafiken framförallt. Handritad Metroidvania. Ja. Det här är en pressdemo som vi har fått. Mm. Den hade embargo i fredags, men vi hann inte riktigt med det, så att den får komma idag. Ja. Det här är ett spel som många väntar på. Det är alltså en handritad Metroidvania där alla har blivit förvandlade till råttor. Pirater då. Det är en elak häxa som heter Flora Byrne som har kidnappat amiralens son här. Mm. Och stuckit med honom till Fanders. Och nu så, för att slippa bli dömda till döden och massa grejer, så ska vi råttpirater då rädda amiralens son. Jag tror och sen Timothy. Förmodligen inte vara råttor längre. Precis, ja. Vi ska slippa den här cursen. Ja. Curse that witch! Flora Byrne has transformed us into rats and kidnapped my son, Timothy! My son, things Timothy. Hardly look better for you four. If we get out of this, all vill jag höja lite? Ja. Trial for high treason. They will. Such is the fate of all who rebel against the crown. Your trial will be fair, but your guilt is beyond doubt. But perhaps you do have some luck. My misfortune could jag har spelat där ungefär ja, en halvtimme kanske för att dra igång och se hur det funkar på Steam Deck. Funkar det perfekt? Och så tänker jag att här ska vi köra det tillsammans då. Och det här är trevligt, det är jättetrevligt. Kommer det till alla format eller är det bara Steam? Det ska komma till alla. Ja. Jag ska kolla så jag inte luras. Ja. Det kommer 2023. Mm. Is there one among you crazy enough to captain this mission? Yes. Yes. Åh nej, vad kul! Ja, du får välja här. Jag körde Akane. Ja, jag körde. Inte jag det då. Bussar ser ju slave. De här skiljer sig ju lite. Ja, de gör det va? Och alla är dömda så här för typ brott mot imperiet. Precis. Det kommer till Switch, PS5, PS4, Xbox One, Windows. Vi ska se vad det står mer här. Ja, det kommer väl till alla liksom. Flora dropped it during her escape. Perhaps it will be a PC. Det är alltså en det är Petun som har gjort det här och det är en Ratoidvania. Okej, okay, a part of the eye of the serpent. Okej. Okay. Här har vi lite, märker du någon skillnad här på hur det ser ut i statsen? På Akane? Ja. Nej, det har jag inte. Nej, du har inte tänkt på det? Nej. Nej. Jag gick in. Här verkar inte som att man kan göra så väldigt mycket. Nej. Du kan ju lägga dem på shortcuts. Du ser right trigger där. Så du kan lägga dem här på shortcuts. Men de där kan du inte göra så mycket. Nej, om det är en del sen liksom. Precis. Vi fortsätter till höger. Det här är ju jätteklassiskt om man spelar klassiska roguelites som Metroidvania och allt sånt där. Åh, vad gött. Han fick en sån... open the map. Mm. Left button. Du känner dig direkt hemma i det här. Väldigt bra styrning. Väldigt det, bra. Det är just det att du kan göra en cancel. Om jag du älskar hoppar. Det här. Mm. Ja. Det var det vi sa med Kenzo Club, att det var svårt att göra en stopp. Och det är en block där. Mm. Ja, det är det. Om du hoppar kan du göra en stopp exakt i luften vart du vill. Alltså om du hoppar sida. Du kan liksom cancela ett hopp. Ah, ja, så fort du slutar så... Ja. Och det är det jag känner är... Men det är hopp upp där. Ja, mycket mer responsivt här. Ja. Sen är ju Känsloklubb ett fantastiskt spel. Ja. Vi ska inte bajsa på dem så att säga. Du får ta den andra vägen tror jag. Tror du det? Jag tror jag kan komma upp här faktiskt. Ja, du kan det. Cykla uppåt. Apple. Äpple fick du. Ah. Det här tänkte jag ett spel som du verkligen kommer gilla. När jag satt och körde det här var så här, åh, det här måste Thomas se. Och det här är ju också ett spel som jag skulle säga så här, det är nästan så att it lends itself the best på Switchen. Ja, alltså, ja precis, eller Steam Deck då. Ja, i handheld ja. För att just till nej, men alltså jag tycker att det är ju, eller ja.
Det funkar ju på alla, men jag menar så här, Switchen är så bra med indie-titlar och mycket Metroidvanias och sånt, så att det här känns som en given titel där. Sen, den här är ju en, jag skulle gärna ha den här till PS5 när den släpps. Och det... I remember the last one. Young Jimmy. What a great Jimmy. We fought together on Port Royal. And he did great, Jimmy did. Jimmy did great. He might have been admiral. Without the ear, the house would Anyway. Jimmy. About that, you listen here, recruit. Okay. Do you want to hear Major Mallory's martial lesson? Den lär du dig bara, den tutorial. Ja, men jag vill... Ja. Hur kan jag slide så grejer? Okej. Uppercut. En uppercut, det kan man ju jogga i. Nu, crouch attack. Den var lite... Den är inte riktigt lika snabb. Nej. Den tar ett tag innan den kommer fram faktiskt. Ja, ja, ja. Downward, ja. Mm. Även uppercut är väl lite seg. Okej. Okay. Testa uppercut. Vad skulle jag göra? Missar du det? Du skulle göra en downward attack bara. Ja, eller var det slide attack? Var det det var? Mm. Ja, du skulle göra en slide. Jag kommer inte ihåg hur man gjorde den. Springer och trycker på kryss bara, tror jag. Du dashar och trycker. Okej. Okay. Då dashar jag då. Dutt, och så bara trycker på kryss. Nu springer. Okej. Ner då. Så. Jag vet inte vad du skulle göra. Se om du kan gå vidare då. Skippa gubben. Oh there, recruit. Oh there, recruit. Exit tutorial. Ja, vi kör vidare. Ja. Vi behöver inte veta. Nej. Mm, där nere är en kista. Det är fin musik också. Väldigt. Det är crap. Always cheating. Sure he's got an ace up his sleeve. Hellish crap. The claw, I guess. Jag tycker det är bra röster också. Had a gosh darn ace of spades, I could beat him in this round. This bad streak can't go on forever. What are you looking at? You're making me nervous. I can't play poker like that. Okej. Det tråkiga med det här är att det här är ett spel som lite kan försvinna i mängden. Jag vet inte. Oj. Det här kan ju bli en supergem. Ja. Nu spelar ju inte vi ett färdigt spel. Nej. Men än så länge, och det jag har sett är väldigt, väldigt fint. Ja. Så jag tänker så här, att det här kan försvinna i mängden liksom. Kanske. Men du. Döda krabba. Nu fick du en grej där. Du får poäng. Ja, jag ser det där. Om du trycker på select eller något och går in. Eller du ska göra det här framme till vänster, tror jag. Ta den där. Så låser du upp skills. Ja, jag vill gå vidare här. Gå till vänster först, ska vi se. Så får du en fast travel här. Nej, det var affären det här. Ja. All right, boyo. Boyo? The quartermaster. Jimmy. In charge of supplies and provisions. Would you like to buy something? Sure. Ah, now why the long faces? You didn't expect the supplies to be free, did you? We lost a lot of our cargo with provisions in the shipwreck. What can be recovered will need to be rationed. Ah, but I do have a heart now. We can work out a little commercial agreement. Would you like to buy something? Mm, det var ju gratis, sa han ju. Nej, han sa ju att det var inte det. Ja, det kanske han sa. Ball of wool. Börja med att ta lite såna här health grejer. Jag köper en. Ja, det är bra. Where did Walter go? Walter? That boy's a slacker if ever I've seen one.
Jag älskar dialekten, eller accenten. Robert Garfield. Robert? The boy is a slacker. You tell him from me to get shifted, or he'll be peeling potatoes for a whole month by thunder. All right. By thunder. Gå inte där. Vad har vi den då? Där har vi den. Då är den på B. Frågan är vilken det är. Det borde vara den, va? Det är den, ja. Ja. Exakt. Så spring höger. Jag ska se om vi hamnar. Hade jag önskat att han kunde springa samtidigt som han slår. Förstår du vad jag menar? Ja, men det tror jag inte går. Då stannar han. Nej. Oh, jädra vilken skara du. Han har ju ett svärd. Nu får du äta din. Och så spör han. Så ja. Uppercutta. Nu fick du lite mer pengar. Men vi ska utmana ödet. Gå till höger, ska vi se. Jag kan inte dubbelhoppa. Här får du en sån här quick grej för mig. What's going on now? Han var från Barbados, va? Ja. Bussa. Stop. Who are you, ghost? Tidigare slav han Bussa, han jag spelar. Ja. Akane och han är de sämsta röstade liksom. Voicen. Okej. More magic. What a day. Dör. What a day. Det är inte så mycket feeling i det. Almost all are beyond your capacity for understanding. Okej. The eye of the serpent has passed hand to hand around the world. Där är de arga, ser du. We have always shown our favor to the master of the eye of the serpent. Okay. And ever have we charged a fair price for it. Det är väldigt bra musik. Ja, det är. Some have attempted to destroy it. But the eye. Vet du, jag tycker det här ser ut som de gamla rollspelen. Ja, gamla drakar, demoner till. Väldigt fina bilder här. Ja. Där är hon. Flora Byrne. Ja, det är lite dodgy med ljudkval... Eller, inte kvaliteten, men mixningen. Ja, exakt. Eller, det hör du? Ja. Den... För hög musik. Now I know magic is real. Is this? But how do we know you're not an evil Orisha in the service of Flora? Jag älskar han. We have no time for further talk. Every minute is precious. Flora Byrne has the ring. The other half of the eye of the serpent. Har man någon koll på hur långt det här är, eller? Jag har tagit mig till bossen. Ja. Det är inte långt dit. Nej. Sen så har jag inte försökt ta den. Så att jag vet inte hur länge du håller på. Nej, det var inte det jag menade, utan spelet. Nej, jag har ingen koll på det. Nej. Men jag skulle tro, det här är så här 5-6 timmars spel skulle jag tro. Men jag tycker jättemycket om det här. So far, det man har sett. Och jag tror att det här kan bli ett en superfin liksom indie-titel. Jag kan inte tänka mig att det bara är 5-6 timmar i och med att det är Metroidvania. Tror att det är mer? Ja. Jag hoppas det. Frågan är om man vill sitta 30 timmar i ett sånt här... Det beror lite på hur slags djup det är. Man ser ändå att det är level och sånt. Det är lite skoj. Sen är det också frågan, vad finns det för replayability? Men vi trycker förbi det här. Ja. Nu blir du ditt inner element. Yeah! Pew! Fick du magic power. Så där. Och det här är ganska bra. Health and abilities. Okej. Du ska kunna gå in i en liten meny här. Inte den. Nej, okej. Jag tror din magic sitter på den här knappen. Längst upp. Har vi inga... Vad händer om du trycker på start då, typ? Nej. Vad händer om du trycker på de här då? Vänta lite, vänta. Magic abilities. Y. Y, ja. Oj. Y.
Snyggt. Är den samma som hon? Nej. Det var inte det? Nej, jag tror inte det. Det var ju dumt att göra den nu då. Nej, kör du. Ja, men jag har ingen kvar. Nej. Smacka på då. Smacka på krabban. Hoppa. Du får dodga. Nu är han tillbaks på fullt så att du vet. Just det. Mm. Jag får försöka och... Och så blockar du när han... Så ja. Snyggt. Kom igen, slå. I don't have time for you. Bra. Du blockade. Ja. Där är uppe en fiende. Jag ska nog göra så här. Ät ditt äpple. Är det den? Mm. Oj, det var väldigt det var jättebra bra. Det äpplet. Ja, 80 poäng liksom. Det var bättre den, än... Ja, en The Vial. Oh! Den där är skitfarlig, så du måste hoppa upp och bara panga på henne. Kör. Snyggt. Det där gillade jag. Level up. Okej. Okay. Då ska vi se. Juice. Ah, okej. Okay. Han bara levelar. Mm. Han bara ökar. Ah, okej, okay. Jag hade 17 i defens innan. Nu har jag 21. Ja. Okej, okay. Så det är inga sådana här points som du lägger ut jag eller någonting sånt. Jag får mig att hon var annorlunda. Ja. Akane. Vi går upp här först och så kollar vi. Det är ju under några dagar sedan jag spelade här. Ja. Det är ju typ 3 dagar. Det var en kista där nere i och för sig, det gillar jag inte. Nu är hon tillbaka säkert. Ja, hon är tillbaks. Snyggt. Men du kan ju grinda en massa grejer. Precis. Där ska du in under. Där. Okay. A plus ner. Gött. Äpplen har man nytta av. Okej, okay, det är okej. Okay. Så man bara gör så, trycker neråt. Du behöver inte springa samtidigt, utan du bara trycker neråt då. Och hoppknappen så gör han så. Just det. Och nu har vi en äcklig mussla som vill döda dig. Och så springer vi vidare. Här kommer du vidare. Det hade jag problem med. Spring över och döda den där. Jag sprang och letade på hela banan. Hur kommer jag vidare? Det är faktiskt ner i hålet där. Här är det? Ja. Så ja. Jag får nästan ta mitt äpple här snart igen. Ja. Det är inte... Åh! Oh! He-Man! He-Man! Det måste jag ja. Varför... Nej, vad är den då? Det kanske är något sånt här läge sen när man har kört New Game Plus så får man pimpa sina figurer. Jag letar också efter det. Ja, det är det första man gör. Jag hoppar ner då. Ja. Och nu kommer du vidare. Okej. Okay. Tasty sandwich. Den är ju bra. Nu ska du nog hela snart. Nu kan du i sig gå och kolla vänster. Gör du det eller? Ja. Du vill inte bli skadad nu inför bossen. Okej, okay, ska jag bara... Nej, men jag måste ju... Ja, men du har en kista eller något där. Ja, du har en kista. Till vänster? Mm. Ja. Så döda den. Kill him. Kill it with fire. Jag får nästan ta den. Ja. Och nu bara hoppa ner och bara panga på. Så ja. Du blockar, det tycker jag är fräckt. Nej! Han surprisade mig. Och så tar du kistan. Så får du väl ett äpple eller något. Attans. Cash, det behöver man ju inte. Hoppa upp här då. Ja, då är du tillbaks. Är det? Mm. Då är du tillbaks där. Attans. Jag tänker inte på det. Jag gör så här. Mm. Spring förbi bara. Och så har vi en boss här snart. Här är Timothy. Häp! Han har blivit kidnappad. Uh-oh! Han är stencool ju. Surrender! Or I will have to use force. Are you kidding me? Are you really the best blacksmith they could find to come after me? The best blacksmith could find to come after me. Det är lite tight på det.
bye-bye, rat. Okej. Men vi måste ju säga, för att vara en demo, en beta eller man säger, då är det ju väldigt, väldigt bra. Jättefint. Här måste du blocka, så han tar det ganska hårt. Ja. I've been locked down in that boat for so long that I can't even remember the last time I was. Okay. But looks like the party's come to Fatso. Shall we dance? I'm in a hurry, so let's get this over with. You won't last a minute. Ah, vi får se hur det blir med det där. Ja. You're so hard, your ears will damn. Okej då. Han kommer kasta tunnan. Okej. Så att hoppa blocka. Så ja. Bra. Snyggt, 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 Thomas. Hela snart. Ja, bra, han har bonkat ut sig. Där fixar du, Thomas. Oj, oj, oj. Hela, ja. Taste the sandwich. Oj, oj, oj. Uff. Du har gjort det för. Ja, nu är han. Nu är han numb. Han får man det. Det gillar jag inte. Han har ganska lätt mönster. Nej. Och så kommer han åka. Så. Bra, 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 bra. Ja, man kan kritta också. Kul. Kunde man? Ja. 83, Thomas. Nu får du vara försiktig. Ja, jag har min kontroll har fastnat. Men jag nu kan jag toppa. Uff. Nu får du inte bli skadad. Nu. Du tar han. Ja! Men den, det är något som är galet här. Han springer. Men jag klarar det. Ja, men, bra. Lyckan när du tar han. Ah, okej. Okay. Mm. Det där sure var bara thing. Fake pain. Men som hans, som du kommer, om du spelar den här gång på den här datan eller på med den här kontrollen, så märker att han kommer springa åt ett håll. Ja. Hela tiden. Han hänger sig. Så jag fastnade sig i hörnet i slutet där. Men det gick ju bra ju. Ja, ja. Jag är level 3 nu. Mm. Boom. På det där stället där han kom, där den här han munken kom, där han pratade med dig. Ja. Där kan du låsa upp dina skills, har jag för mig. Om jag kommer ihåg rätt. Vilken bra research vi har gjort. Verkligen. Boom. Så. Men jag har nog ganska bra defense, för jag fick inte så mycket skada utav. Märkte du det? Nej. Kolla. Du kan inte dö på en liten. Den sprängs. Irriterande. Åh oh, nej. Ja, nu är du körd. Kom igen nu. Åh nej. Akta dig för the bat. Den är lite läskig. Amen. Uff. You died. Här kan du gå in där. Aha. Mm. Där kan du träna. Ja. I want to improve my skills. Ja. Och du hade choose your heroes med. Oh. Ja. Can't hurt as long as you're blocking. Det var det här jag var osäker vad det var. Så kom jag på att det var det här. Attack, increase attack. Ja, där ser du critical. Ja. Ja. Nej, men vi all out. Just det, jag har ju en magic, det har jag inte ens tänkt på. Men det känns inte som att den är så tillförlitlig. Jag har liksom bara en attack innan jag måste hämta upp en till. Precis. Jag tar en sån, tror jag. Ja, ökar du. Det blir jättebra. Boom. Så det är 217 kvar. 300. Nu får du köra lite till. Ja.
så ska vi ta oss dit snabbt då. Men det var ju det jag hade önskat att det fanns då i det här spelet. Det är lite skoj. Kom igen. Ah, han blev ta med tusan sänkt utav mina slag, så du det? Mm. Där är ju, det, kommer det inte vidare. Så du måste upp och sen ner i hörnet. Bra. Jädrar, slag du har. Vilka... Nu slår du jättebra. Nej, där finns ingenting. Är du säker? Ja. Ah. Då kommer du bara tillbaks till där du har varit. Känns som att man borde undersöka alla såna. Men du ska ner i hörnet här. Så kommer du till äckelkräfta. Nu kan du hoppa förbi han. Det är jättefin musik. Mm. Här mötte du bossen. Ja. Så att nu går det ju rätt bra. Ja. Don't die on that one. Oj, snyggt! Level up. Wow. Den är väldigt bra blocken. Den blockar allting. Ja, den är det är ingen så här chip där. Nu fick jag tillbaka min magi där, så är det. Ja. Så det verkar som att man får det nästan varje gång man. Väldigt bra. Tycker du vi ska köra hela det här när det släpps hela? Det känns som att... Jag gillar inte den. Det känns som givet, va? Att vi ska köra igenom där och göra en full recension. Kanske. Nej. Sicken jobbig. Det här kommer jag irritera mig på. Ja. Men du är sänkt där. Dör det han? Ja. Du råkade nudda han så dog han. Där uppe vet jag inte vad som finns. Ingen hyl, ingenting. Kolla. Du dog på den lille. Men varför springer han vidare? Ser du? Ja. Jag vet inte om du kan hämta dina grejer där du har dött. Du ser det på kartan där uppe, så din dödskalle. Ah. Ja, lite roguelite. Du dör på de här tunt grejerna egentligen. Så ja. Ska försöka använda min specialare lite mer. Mm, kör din specialare här då. Så ja. Oh. Nu får du ganska mycket, du får väldigt mycket såna här serpent. Ner, men vi fortsätter väl, eller? Ja, fortsätt du. Ska det? Ja, jag tycker det. Ska jag inte gå ner och försöka hämta liket då? Ja, testa. Ja. Mm. Nej, du måste gå runt, för du kommer inte tillbaka till vänster. Skit i det då. Skit i det. Skitigt. Här kan du uppgradera. Vad bra. Boom. Nu har vi ju, precis, här har vi ju en ny checkpoint. Okej, yes. Så det är bra. Så när du dör... Okej. Ja, då kan du resa mellan dem. Och här kan jag levela förmodligen, eller? Ja. Nej, kan jag inte. Testa. Nej, det går inte. Nej. Det är bara en door detta. Men vi kan ju faktiskt göra det. Åka till... Nej, men du har inte öppnat den andra. Okej. Vad jobbigt då. Ja. Här. Åh nej, min baneman. Den lille. Det är ganska så här... Men jag får ju bara pengar. Men det känns ändå som det är ganska bra payback. Man får alltid någonting. Ja, men jag vill ju ha hela med nu. Jag vill ju samla såna här ancestral... Min bane! Jävlar vad skadar han gjorde så. Ja, han bara tog döda dig. Här kan du improve your skills. Men du har inte så mycket. Men, 300, jag kan ju faktiskt köpa Magic Defense i Chili. Men det är ingen som har Magic. Nej. Usch. Mm. Chili. Du sket i det helt enkelt. Ja, jag vill ju bara ha
jag vill ju bara ha så att jag kan få ha en affär här snart. Mm. Kan jag känna rent spontant. Kunde du inte låsa upp dörren där, hör du? Travel. Ja, var det en travel där? Ja, jag tror det. Ja, är du säker på det? Kolla vad han säger. Så säger han... Nej, no thanks, bye. Precis. Jag trodde det var en sån man kunde låsa upp. Ja, du dödade han. Men det har gått upp bra i kraft. Ja, nu kan jag verka som att jag kan göra... Vad tror du folk kommer tycka om det här? Jo, men jag tror att du vet att man kommer förbi det här i början och man får levda lite och sådär. Ja. Så att du inte dör på varenda krok. Så känns det som att det kan bli riktigt skoj. Där skulle du ju ner. Jaha. Vi ska ner där? Ja. Det var en grej där. Jag hatar sånt. Tack. Tror att det här är... Det, vi har ju hört... det var väl Micke och precis. Pappa Patch pratade om att de väntar på det här. Ja. Jag tycker det här är jättemysigt. Ja, det är bra trevligt. Musik, det är superfin art. Och jag hoppas att det är mycket sådana här doldisar. Att man får lite powers, du vet, så man kan öppna typ dörr eller typ saker och ting. Som är kolla, han springer förbi han. Jag tror det är en bugg, du vet, bara. Ja, det kan det vara. Ja. Det är väldigt tidigt. Det är ju, ja. Vi är ju ett halvår från release typ. Så att det är väl balans och fixa buggar och så här. Men det är ju väldigt, väldigt putsat för att vara en demo. Ja, styrningen är ju spot on. Förutom, kolla att den inte reagerar. Ja. Jag fick liv där. Nej, jag levlade. Perfekt. Snyggt. Då kan du ju bara dö och levla, dö och levla, dö och levla. Ja, får man är det något minus, tror jag? Nej, jag tror inte det. Jag tror det är bara dina items liksom. Avskyr! Mm, nu tar den. Ja, spring häråt då, det blir jättebra. Aha, ja det var där du tar uppifrån där. Och så kan det vara så här att du hade kunnat plocka upp dina saker kanske om du hade... Inte hade dött. Ja, inte hade dött en gång till. Det vet vi inte. Vi har inte dött så många gånger så vi kan inte uttala oss. Vi måste dö lite mer. Eller hur? Irriterande när han... Du vet, så fort jag blir träffad så springer han. Ja. Det är bara de små töntiga såna här som skadar dig. Ja. Det är inte de här som du dör av. Snyggt. Bra block där. Ja. Oh. Bra. Du tar det lugnt och systematiskt tycker jag väldigt fint. Jag måste ju göra det. De är ju helt galna. Här var det en dörr. Jag kan inte hela mig eller någonting, nej. Nej. Det är misär. Det är ju riktigt strävigt. Men har vi det missat... var här du dog. Har vi missat en portal eller någonting kanske? Det vi kanske har gjort. Du kan ju gå ner där du var. Och titta. Men gå till ditt lik och kolla om det ligger grejer kvar här. Ja, där ligger dina grejer kvar. Nu fick du 341. Ja. Så det är väldigt bra. Okej, så det spelar ingen roll hur många man dör. Alltså, finns kvar. Nu är det ju det han igen. Jag vet inte hur jag ska göra med han. Hade du dött igen, då hade du inte... Det är ju det här jag menar. Jag vet inte hur jag ska göra. Så till exempel. Det typ. Var ju ett bra trick. Ja. Väldigt bra, Thomas. Nej, men hade du dött där innan du hade plockat upp dem, då hade du ju bara kunnat hämta dem du hade nu. Ja, precis. Så att se att du har haft 50 000 sådana där och dör, då har du en chans på att gå och hämta tills du dör igen. Den där är ju lite jobbig. Bra. Du har mycket poäng nu. Ja. Så don't die, Bubba. Ja, men det här kan jag säkert gå ner. Tror ja, det kan du. Men vi väntar lite med det, eller? Ja. Jag är lite nervös nu. Jag vill ha så att jag kan spara. Eller du vet.
du vill kunna levla eller köpa points. Jag köpa healing framförallt. Nu börjar det bli ganska stort, Thomas. Oh! Han bara dundrar in 50 skada på mig. Jag tror vi bryter där. Ja, ja, det kan vi göra. Vad tycker du så far? Jag gillar det. Det är jättemysigt. Det kan bli trevligt. Desto längre man kommer, desto större chans har du att komma vidare på något sätt. Men jag önskar väl att de behöver fila på kontrollerna såklart. Annars, alla de här grejerna funkar hur bra som helst. Ja. Men det är bara ibland så när man blir träffad och sånt här så blir det buggar i ur. Så du behöver man springa åt ett håll och sånt där. Så det är lite sådär. Det kan bero touch-ups på vår kontroll. Nej, jag tror inte det. Det kan, ja, men vi kan inte säga att det är, så det kan bero på det. Det kan bero på PC vi spelar på. Vi spelar det på PC. Det kommer på alla system sen. Vi vet inte, men det kan vara en bugg. Men det är superfint för att det här är en tidig version. Det är en beta testdemo. Och det här kommer någon gång tidigt nästa år. Och det kommer ju till Switch, PS5, PS4, Xbox One, Xbox Series XS och PC. Ja. Så det här är ju jätte efterlängtat. Jag tyckte det här är kul ju. Bra animerat, roligt. Man vill spela lite till. Jag hoppas ju att det blir, desto längre man kommer desto mer grejer får man. För så som det är nu så är det lite statiskt. Här vill man ju givetvis ha dubbelhopp. Ja. Du vill ha att du kan slå när du springer. Men gå in och kolla vad du kan, det kan vi göra, levla på. Precis. Så ska vi se. I want to improve my skill. Vi ser ju här vad vi har. Här kan vi faktiskt höja lite. Ja. Ska vi se. Men vi kan kolla här. Health, defense. Det verkar som att det är bara, du vet, passiva grejer. Ja. Förutom den sista, meet your jump. Där har du ju. Okej, men det verkar inte som att det är några nya förmågor direkt. Där inga nya moves. Nej. Det kanske kommer med storyn, kanske. Du fick ju en amulett till exempel. Ja. Det kan ju vara såna grejer, items liksom. Och det är det ju förmodligen. Men här ser man ju att det här är liksom bara stats. Ja. De här. Men jag tror vi gillar det. Och det är lite annorlunda. Vi har ju lite pirattema i från Rare. Har vi ju Sea of Thieves. Vi har ju Ubisoft. Släpper jättepiratspel. Skulls and Bones. Och så har vi det här. Så att pirattemat har varit lite, det är ingenting. Ja, vi har ju sett Black Flag och så. Men vi har inte sett för mycket piratspel senaste. Nej, inte så, men jag kan dra mig till minnes, men det finns ju såklart. Ja, men ingen Metroidvania i piratema. Så att det här är väldigt efterlängtat. Vi kommer spela det här när det släpps. Ja. Så har ni några frågor om det här, kommentera nedan så kan vi försöka lista ut det. Kanske prata med utvecklarna eller något. Vem vet? Absolut. Och så håller vi tummarna på att det blir riktigt, riktigt bra när det släpps. Tight. Till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej. Hej.